Hejsan och hjärtligt välkomna till Moderat TV. Jag heter Anna Tenje och idag så har jag bjudit in Bo Frank, kommunstyrelsens ordförande, för lite samtal. Men alla, nästan alla vet ju om det är Bosse, men om inte alla vet, alla kanske inte vet ändå, så presentera dig gärna lite närmare. Vem är du egentligen? Ja, det är en bra fråga. Bo Frank, 56 år gammal blev jag den 17 september, bara två dagar innan valet. Jag har bott i Växjö sedan jag var 10 år gammal och då kom jag till de här husen som ligger nu på Mörnesväg som var helt nybyggda då och har bott på lite olika adresser i Växjö. Gift med Marta Lena som kommer från Mexiko och tre barn som nu är utflugna. Mm. Och har bott i Växjö under nästan hela mitt liv utom de åren jag läste ner i Lund. Härligt. Syns oftast runt Växjösjön och på alla Beatleskonserter och på mycket musik och kultur och teater och sånt. Mm. Ja, jo, jag har sprungit på det ganska många gånger, okay. Minst sagt. Men du, det är ju höst nu, eller, och det är val nu framförallt. Mm. Ta lite valtemperatur. Vilka är de viktigaste frågorna i höstens val? Ja, det är jobb. Alla människor måste kunna få ett arbete. Och det gäller både ungdomar och invandrare. Och det handlar om kontakter, men det handlar också om att Sveriges företag går bra och kan nyanställa. Och just nu när jag kom hit idag så hörde jag innan på radion att Sverige är faktiskt bäst i världen när det gäller tillväxt i ekonomin. Mm. Och det var till och med bättre än vad jag trodde, för jag trodde vi var bäst i Europa. Men nu går alltså Sverige även bättre än USA och OECD. Så jobbfrågan är det viktigaste på riksplanet, men även på det lokala planet? Ja, vi kan ju påverka även på lokal nivå så att Växjö får ett bra företagsklimat, att vi blir attraktivt för nya företag. Att fler vill starta företag i Växjö och få de möjligheterna. Så att jobbfrågan är oerhört viktig också för Växjö kommun givetvis. Mm. Ja, det handlar ju om att fler arbetar, kan betala in skattepengar. Ja, man kan säga att det är väl bättre att man har ett system där många jobbar och betalar lite skatt än få jobbar och betalar mycket skatt. Absolut. Och man kan också ställa sig frågan, om ingen jobbar, vem ska då finansiera välfärden? Nej. Och låt säga nu att vi får som vi får fortsätta, vi kan göra det möjligt att fler får arbeta och fler företag kan utvecklas och starta. Vad ska vi göra med de här skattepengarna som vi ändå får in? Vi ska göra det Växjö kommun för närvarande gör. Vi satsar nya pengar för varje år in i kommunens budget. Nästa år så satsar kommunen 100 miljoner kronor mer på skola, omsorg, kultur, idrott, upprustning av stan, bättre bussförbindelse och så vidare. Så att Växjö kommuns budget omsätter faktiskt för första gången över 3,5 miljarder nästa år. Och merparten av pengarna går till skolan och omsorgen. Men en förutsättning för allt detta är ju att företagen går bra och levererar skattepengar. Att människor arbetar och kan betala skatt. Mm. Vi möter frågan om pensionärerna och hur vi vill göra med skattesänkningen där. Vad har du för besked till våra pensionärer? Ja, Anders Borg har ju lovat en skattesänkning också för pensionärer. Men det viktigaste för att pensionärerna ska ha det bra, det är att många människor har arbete och företagen går bra. Därför går ekonomin bra så går det bra för Sveriges pensionärer. Mm. Går ekonomin dåligt så drabbar speciellt pensionärerna. Och det är därför alla måste förstå att det viktigaste är att många människor arbetar och att man ökar drivkrafterna för människor att arbeta. Då får pensionärerna det bättre också. Mm. Ja, men så absolut så är det ju. Men vi har även en viktig uppgift, för det är ju ändå så att 1000 människor väljer att flytta till Växjö varje år. Vi växer konstant hela tiden. Och många är invandrare och flyktingar som kommer till Växjö. Ja. Och invandrarnas andel av Växjö är ungefär lite grann riksgenomsnittet, ungefär 15%. Och de har det naturligtvis mycket svårare att komma in på arbetsmarknaden om man kommer från något annat land och har mer emot sig än vi som har bott här länge, kan språket, kan kulturen och har lite grann av ett kontaktnät. Mm. Så vad vill vi göra då för att förbättra integrationen i Växjö kommun? Jag tror det handlar om att invandrare, flyktingar, måste få samma möjligheter som vi att lära känna människor. Att komma in i samhället, i föreningslivet, få kontakter med svenska, få en bra utbildning och överhuvudtaget ett bra kontaktnät. Den som har många bra sociala kontakter och känner många människor, den lyckas oftast bättre än den som är ganska ensam och inte har så bra sociala kontakter. Mm. Så att det man ska mötas av i Sverige när man kommer hit, det är att få ett stort kontaktnät.
Och vi lovar verkligen att ta tag i den här frågan om att ge fadderfamiljer till flyktingar och invandrare som kommer till oss. Inte bara till utländska studenter. Och sen att man får praktikplats i samband med svenskundervisningen är också jätteviktigt. Mm. Jag tror det, för nyckeln, alltså att lära sig svenska och gå på SFI, det är självklart jätteviktigt. Men fördelen med att få ett arbete är nog att man ändå lär sig svenska ännu snabbare. Men sen måste man också som flykting och invandrare också faktiskt vilja bli integrerad så gott det går i det svenska samhället. Mm. Så att det är inte bara vi politiker som ska leverera svaren. Och sen gäller det för både invandrare och svenskar när man ska lära känna människor att man får passa på under sommarhalvåret. För då är vi svenskar glada och trevliga och öppna. Sen kommer oktober, november, då stänger vi in oss och surar ett halvår. Sen kommer vi ut i maj och glada igen. Så fungerar vi svenskar. Ja, det kanske är någonting man skulle ha på första introduktionsdagen, att man får lära sig hur vi svenskar fungerar. Ja, vi är glada halva året. Mm. Ja, nej, absolut. Men vi har ändå en stor inflyttning till Växjö och folk behöver bostad. Mm. Vad har vi för besked att ge på bostadsfronten om vi får bestämma? Alla partier har lovat en planering för 800 nya bostäder varje år. Men det kommer bli problem både för studenter och för invandrare som kommer hit. Därför det kan aldrig stå en helt nybyggd och tom lägenhet och vänta på människor som kommer. Men ju mer det byggs, desto fler lediga lägenheter blir det i Växjö. Så att vi måste bygga så mycket som det överhuvudtaget är möjligt. Ska vi bara bygga lägenheter eller finns det något hopp för alla de som står i kö för villa? Egentligen spelar det ingen roll vad som byggs. Därför att i slutänden på den så kallade flyttkedjan så blir det alltid en äldre och billig lägenhet ledig. Människor efterhand som inkomsterna ökar skaffar sig bättre och dyrare bostad. Och är man ung och står med två tomma händer eller kommer från ett annat land, det är klart att man kan inte börja med den dyraste bostaden, man måste börja med den billigaste och sen successivt jobba sig upp och skaffa bostad eftersom pengarna tillåter. Så att därför är det viktigast att det byggs mycket, både lägenheter och villor. En liten käpphäst som du har haft är ju boende för äldre och trygghetsboende, seniorboende. Kan du berätta lite om det? Ja, Växjö. När Alliansen tog över för 4 år sedan så hade vi köer till särskilda boende. Mm. Idag finns det inga köer. Alla äldre som behöver ett särskilt boende, de får idag plats. Och jag lovar att det ska alltid finnas plats för särskilda boenden. Sen pratar vi också om trygghetsboenden. Och trygghetsboenden är bostäder som är speciellt anpassade för äldre. Man har gemenskapsutrymmen eller gemensamhetsutrymmen. Det kan finnas en övernattningslägenhet för anhöriga som man kan hyra. Mm. Man har någon form av samlingslokal. Man har kanske ett rum som är avsett för en läkare eller en sjuksköterska så att man kan få enkla undersökningar. Och det kan finnas möjlighet att man kan ha någon gemensam måltid någon gång om dagen också. Sådana trygghetsboenden vill vi tillskapa i Växjö centralt. Till exempel i backen nedanför Katedralskolan eller någonstans på stationsområdet i Växjö. Därför att många äldre vill ha trygghetsboenden, men man vill inte vara utlokaliserad någonstans och bara titta på grantoppar, utan man vill se människor och lite liv och rörelse. Ja, det handlar ju om lite samma tes som vi har när det gäller barnfamiljer. Alla barnfamiljer ser inte likadana ut, alla barn är inte likadana. Alla skolelever är inte likadana, alla äldre är inte likadana. Nej. Därför är det bra om det finns barnmöjlighet. Men du har inte alltid pratat så mycket om barnfamiljer som du gör nu, Anna. Nej. Jag tror du får förklara det. Nej, men egenintresset ljuger väl aldrig. Alltså när man kommer in i ett skede i livet där man skaffar barn själv och man möter många omkring en som befinner sig i samma situation, som har barn i skolålder eller mindre småbarn, då möter man också verkligheten för de här människorna. Mm. De uppmärksammar vilka problem det finns, både inom barnomsorg eller inom skola eller vad nu än kan vara. Hur har du själv ordnat barnomsorg? Hur funkar det för dig? Det funkar fantastiskt bra. Jag tror att jag gjorde lite förfrågan innan jag skulle välja då vilken förskola min pojk Mån skulle gå på. Och då ställde jag frågan till mina kollegor då i Alliansen vilka förskolor som var bäst och vilken man kunde välja. Och då visade det sig att alla Växjö kommuns förskolor i stort sett, kommunala eller föräldrakooperativ eller privata, har väldigt högt anseende och är väldigt bra. Så svaret jag fick egentligen var att det spelar ingen roll vad du än väljer, för du kommer nog bli ganska nöjd. Mm. Och det tycker jag är glädjande. Men jag valde till slut ett föräldrakooperativ. Mm. För jag känner att jag gärna vill vara delaktig.
och hjälpa till. Det är arbetslinjen även för dig. Ja, nej, precis. Nej, men jag känner att det är en förmån att man får vara med och hjälpa till. Och jag gillar också att man kan göra det lite annorlunda. Allt behöver inte se likadant ut. Vi är en villa, en gammal villa som är ganska sliten. Och skulle verkligen behöva lite omvårdnad. Det är Växjö kommun som äger villan. De skulle behöva renovera den lite. Men det spelar ingen roll, för jag tycker det är charmigt. Och det passar oss väldigt bra och Måns trivs oerhört bra. Inte så många barn i barngruppen. Det är ett spann mellan 2 år till 6 år. Och det passar oss alldeles bra. Sen bor ni väldigt nära Pilbäcksskolan som kommunen har rustat upp för mängder av pengar. Absolut, ja. Vilket jag gärna, och vilket mina närmsta grannar och nära vänner har sina barn på. Mm. De är jättenöjda med den. Så jag tror att man kan hitta väldigt många bra olika alternativ. Jag skulle gärna vilja se fler privata dagmammor. Ja. Det har efterfrågats utav mina vänner för att lösa deras arbetssituation och så vidare. Så jag tror att det är viktigt med många olika alternativ inom barnomsorgen så att man kan anpassa till sin egen vardag. Ja, jag tror också att väldigt många är nöjda med det i Växjö, att det finns rätt mycket att välja på när det gäller skola och förskola. Mm. Och jag har ju själv haft barn som har varit både på en kristen ekumenisk förskola och på kommunal barnomsorg. Mm. Barn som har gått på friskola och på kommunal skola, och jag tror att det är bra att ha mycket att välja på. Mm. Och det är ju en sak som vi moderater går ut och lovar den här valrörelsen, att alla barn i grundskolan ska kunna få en gratis busskort så att man kan välja en annan skola den närmsta. Och det kan kanske också vara ett sätt att bryta segregationen, boendesegregationen i Växjö. Alltså som ung så ska man inte behöva avstå av ekonomiska skäl att välja en annan skola, utan man ska kunna få ett busskort och välja en annan skola. Mm. Nej, det tror jag är väldigt viktigt. Mm. Absolut. Hur ser du själv på varför har svensk integrationspolitik fått så dåligt rykte? Många säger det, inte minst invandrare som kommer till vår vårdstuga, att det är så konstigt. Jag kom hit på 70-talet, jag läste inte någon SFI. Jag började jobba första dagen och var självförsörjande sedan dess. Jag tror egentligen, vad hände sen? Jag tror egentligen att det har samma förklaring till varför vi var de mest sjukskrivna människorna i Sverige ett tag. Eller i världen menar jag, men ändå den friskaste befolkningen. Jag tror att det handlar om bemötandet. Att man tidigare när man kom som invandrare eller flykting ändå sågs som ett offer när man kom till Sverige. Att man inte ser människorna bakom som har då tagit sig över halva jordklotet och tagit med sin familj. Och man har lämnat någonting bakom sig för att skaffa sig ett bättre liv. Och flytt ofta då för sitt liv. Mm. Detta är inga offer, detta är otroliga människor som har kommit till vårt land. Och istället då för att fråga dem, vad kan du bidra med och vad kan du hjälpa till med här? Så har man förvisat dem till, det här bidraget kan du få. Mm. Och tyvärr har vi inget annat att erbjuda dig. Och man har inte fått någon meningsfull sysselsättning, utan man har hamnat i en lägenhet där man inte har träffat speciellt många svenskar och inte kunnat bygga ut sitt kontaktnät. Mm. Därför tror jag att det har ett väldigt dåligt rykte. Och därför är vi tillbaka igen till det här med att man ska mötas av möjligheter till arbete och utbildning. Validering av en utländsk utbildning eller certifiering av en yrkesutbildning så att man kan visa vad man faktiskt går för. Och sen är vi tillbaka till det här med sociala kontakter och nätverk, att lära känna människor. Ja. Och det är precis samma sak för ungdomar, svenska ungdomar. Har man dåligt kontaktnät, vet inte hur samhället fungerar, att man kan ringa, skriva ett CV, visa upp sig för någon arbetsgivare. Man kan kanske ha någon referens till att man varit aktiv i en idrottsförening, kanske suttit med i en styrelse. Mm. Man har så jobbat som en aktiv förälder i någon förening. Mm. Då får man ett annat socialt kontaktnät, och det behöver alla människor. Mm. Oavsett ålder och om vi är svenska eller inte svenska. Mm. Stora kontaktnät, att man känner många människor. Jag tror att det är väldigt viktigt också, lite det som du och jag satt och diskuterade en gång om inte det, uttrycket alla arbeten är bättre än inget arbete. Mm. Man får inte vara kräsen, men man får framförallt inte vara rädd för att ta i stort sett vilka arbeten som helst. Mm. För alla arbeten är bättre än inget arbete. Mm. Och det gäller, tror jag, att just tala om det, att alla arbeten är bättre än... Jag själv började plocka jordgubbar när jag var 13-14 år, gurkor. Mm. Jag var mopedbud på socialförvaltningen i Växjö när jag var 15 år gammal och körde runt och delade ut pengar till folk och samlade in blanketter och liknande. Så att den sortens jobb är tyvärr borta idag som många ungdomar hade förr. Mm. Och jag tror att vi ska fortsätta jobba som vi gjort i Växjö kommun i sommar.
900 ungdomar erbjuder sommarjobb och det tycker jag är jättebra. Och jag vill gärna ha det så framöver att i princip så ska alla ungdomar som vill ha ett sommarjobb faktiskt kunna få det. Mm. Det går att hitta de jobben. Mm. Med lite fix och lite list och lite kontaktnät så kan man faktiskt skaka fram sommarjobb till ungdomar. Mm. Och då får många unga en första referens i arbetslivet. Man får ett papper på att det här har jag gjort. Och alla jobb är bättre än inget jobb. Mm. Och vi har också spunnit lite på idén att man kan faktiskt hitta säsongsjobb. Mm. Man kan hitta en rad olika arbeten inom både offentlig sektor men även inom våra företag. Och nu kommer kanske ett uttalande som blev bruktat hela valrörelsen här. Jag träffade en av Växjös mest kända vänsterpartister häromdagen, en man med en keps på huvudet. Ja. Och vi var väldigt överens om att varför åker inte svenska ungdomar och plockar bär i Norrland? Ja. Varför ska stackars thailändare, kineser luras hit av oseriösa företag? Varför plockar inte våra svenska ungdomar den här bären? Det vore väl rimligt? Mm, absolut. Som Bert Karlsson säger, skogen är full med rikedomar. Det är bara ut och plocka dem. Mm. Mm. Så svampkurs och bärkurser, varför inte? Ja, varför inte? Nej, men som sagt, alla jobb är bättre än inget jobb. Mm. Men om det nu går som du vill i valet och vi får fortsätta, då blir det först fest kanske för vår del. Men vad står främst sen på listan att göra efter valet? Det första är att skulle det inträffa att alliansen får fortsatt förtroende i Växjö så måste vi självfallet tacka medborgarna för att vi har fått ett fortsatt förtroende. Och sen är det att i fortsättningen också ha uppkavlade ärmar och jobba exakt hela tiden. Mm. Och från alliansen och från Moderaterna så lovar vi att vår valrörelse slutar inte med att valstugan försvinner. Vi kommer finnas ute på stan var och annan lördag även i fortsättningen för att ha en kommunikation med medborgarna. Vi kommer ha kvar systemet med att alla medborgare kan komma till kommunhuset varje måndag mellan 4 och 7 och träffa representanter för de politiker som styr Växjö. Mm. Man bokar in sig en kvart eller en halvtimme och sen är kommunhuset öppet varje måndag. Det fortsätter vi med. Mm. Och vi fortsätter med att ha en levande demokrati, att man kan skicka medborgarförslag. Man kan komma till kommunfullmäktige och ställa svar till politikerna och faktiskt få svar direkt. Och sen hoppas jag att kommunen ska ha exakt samma höga servicenivå som jag själv har. Att man svarar på alla mejl samma dag, alla dagar året om. Mm. Ja, det tycker jag är en fantastisk... Vad tycker du själv, Anna, ska bli extra kul som har suttit i riksdagen och inte varit så aktiv inom kommunalpolitiken? Vad lockar dig mest? Det som lockar mig mest med kommunpolitiken, förutom att få samarbeta med dig, så är det faktiskt närheten till väljarna. Jag märkte den här valrörelsen, till skillnad då från andra valrörelser kanske, just närheten till väljarna. Och att dels att fler väljare än tidigare söker kontakt. Men just det att man ser snabbheten i besluten. Mm. Man kan komma på en bra idé som man får från en väljare ena dagen. Mm. Och sen kan man faktiskt genomföra det relativt snabbt. Det har jag saknat i riksdagen och jag tror faktiskt att man kan påverka ganska mycket mer i kommunen än vad man kan göra i riksdagen. Ja, det går i alla fall betydligt snabbare och sen kanske inte alla känner till det, men det är lite olika kultur i olika kommuner, men vi kan ju stå och puckla på varandra och låta som vi vore ovänner i kommunfullmäktige, och många av er som tittar på det här har säkert sett någon fullmäktigedebatt. Vad ni inte ser när kamerorna stängs av är att det händer rätt ofta att sen går vi ut och tar en öl tillsammans. Mm. Politik från olika partier. Mm. Och då är den här fullmäktigedebatten ljus och borta. Mm. Utan då har vi roligt ihop och sen laddar vi upp för nästa debatt. Ja, men det är väl lite det som kännetecknar bra politiker faktiskt. Att man kan skilja mellan sak och person också. Ja, och det finns gott och trevliga politiker faktiskt i alla partier i Växjö. Ja. Det är jättekul. Mm. Och alla vill ju faktiskt Växjö kommuns invånare väl. Ja, det tror jag är drivkraften för oss alla oavsett vilket parti vi tillhör. Att alla vill vi Växjös bästa och det är därför vi jobbar som fritidspolitiker eller som heltidspolitiker. Nu har vi varit för snälla mot de andra. Avsluta nu innan vi säger tack och hej med varför då man ska rösta på Moderaterna i valet. Jag tycker att vi och alliansen har visat att vi är väldigt duktiga på att sköta Växjö på ett effektivt och bra sätt. Kommunen har urstark ekonomi. Kommunen har byggt ut välfärden kraftigt under de 4 år som har gått. Det har aldrig varit så många byggkranar och byggställningar samtidigt på plats i Växjö. Det byggs så att det knakar. Och jag tror att skulle vi få möjligheten att få fortsätta 4 år till
så har väljarna faktiskt bedömt oss inte för det vi lovar, för alla lovar väldigt mycket, utan för vad vi faktiskt har åstadkommit i Växjö, och det är en hel del. Och vi har ett rätt gott rykte i alliansen på att det fungerar bra, vi sköter Växjö på ett bra sätt. Och det hoppas jag ska räcka ända fram till valdagen. Absolut. Jag tror vi stannar där. Vi gör alltså Växjö, ett bra Växjö, ännu bättre. Så rösta i valet den 19 september. Har ni några frågor så är ni varmt välkomna att kontakta antingen mig eller Bosse. Vi befinner oss i valstugan nästan varje dag, och annars finns det gott om andra bra moderater där som kan svara på frågorna. Så rösta den 19 september så syns vi på Växjös gator. Tack! Tack, Bosse, för att du kom hit. Tack så mycket.